Svenska kändiskvinnans avslöjande om Chris Wanil, nu träder hon fram. Den svenska kändiskvinnan har något att säga om kungafamiljen och kommer med ett särskilt avslöjande om prinsessmaken Chris Wanil. Trots att Chris Wanil är gift med en prinsessa föredrar han att flyga under radarn. Som hovets informationschef Margareta Thorgren sagt till Expressen. I övrigt vill han vara så privat som möjligt. Han önskar i den bemärkelsen inte vara en officiell person. Det är också anledningen till att vi inte ser så mycket av prinsessmaken. Det är främst i riktigt stora kungliga sammanhang han dyker upp, och inte ens då är det självklart. Och nu får vi ytterligare ett bevis på Chris kameraskygghet, när den svenska kändiskvinnan tar ton. Därför ser vi Chris så sällan. Sist vi såg Chris i Sverige var innan jul då han fångades på Svensk Damtidnings exklusiva bilder. Sedan dess har han hållit sig undan vårt avlånga land. Metropoliska Chris föredrar ju större städer och gillar inte uppmärksamheten som vår lilla huvudstad kommer med. Som han uttryckte till King, det är obekvämt att inte ens kunna gå till affären utan att någon börjar filma honom. Samtidigt finns tydliga tecken på att Chris börjat värma upp för strålkastarljuset i Sverige. I år är planen att prinsessfamiljen ska flytta hit. Men historiskt har han alltså hållit sig undan. Det blir också tydligt när kändiskvinnan Agneta Sjödin ska redogöra för Svensk Damtidning om vilka i kungafamiljen hon träffat. Kändiskvinnans ord om Chris Wanil. Jag har ju träffat Carl Philip och hans fru Sofia. Jag har nog träffat alla utom Madeleine tror jag, som hastigast, säger Agneta. Hon lägger sedan till. Madeleine och hennes man. Inte helt otippat med tanke på Chris föredrar att ligga lågt. Och även Madeleine har ju varit mindre i Sverige sedan hon flyttade utomlands för över ett decennium sedan. Men snart är alltså prinsessfamiljen här mer permanent, och kanske kan Agneta springa på prinsessmaken. Agneta har för övrigt mycket själv på gång. Nu är hon aktuell som programledare för det Kanal 5, Discovery Plus-programmet Älskar, Älskar inte som just nu rullas ut på kanalen.